säkra på att hoppet går igenom. Så helt okej här ute. Det är den där jäveln. Lungan. Do it. Så kan man alltså göra. Don't do me. Han åkte ner där i alla fall. Det är något som är positivt. Åh, vad nära. Jag tror det är helt rätt klot för banan. Nej! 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 Det är så vänsklot också i alla fall. Tack! Nej! Jag trodde jag skulle ladda upp... ringen tills dess. Vad är det där för hopp? Nej! Vill du ha fet oxen? Nej, det här blir inte bra. Ökar hastigheten på musiken som sig bör. Matchboll. Så ja. Okej. Han är där uppe. Något som glädjer mig. Det blir inte lätt. Jag tror att vi får köra om den här. Eller? Åh! Fint. Sista avgör. Kallt idag.
Ta lite mer avstånd från tjuren. Inte det bästa. Har jag avståndet kanske inte ska ta sådana här lite mer farligare varianter. Tack. Tack. En av lotto på slutet. Vad kul. The Bull of Heaven. Egypten. Nej, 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 nej. Oh, it's a mirror matchup. It is. Gillar banan. Gillar också Angel Boulder. Pengar. Gillar torn. Jag gillar de här. Jag gillar Anvil Bullen. Ska man ta en Bull of Heaven? Om vi kan få honom att stanna till det länge kan den här vara väldigt kraftfull. Om vi kombinerar den med valen så kanske man kan putta tillbaka honom in i ett sånt område. Men förstör den så är det ju jävligt tråkigt. Get out of cash. Pengar för den just nu. Jag tror det här är ett bra ställe att bygga på. Han kommer kunna åka ner här otaliga gånger som vi har tur. Han har inte förstört någonting i alla fall. Han använder också de här fetingarna. Elefanterna och fetingarna. Lite för långt bort för att det ska spela någon roll. Han har inte byggt något här. Jag tror jag vill ta den där alltså.
Den är för knepig. Nu sitter den fast hos oss. Han börjar närma sig slutet. Där. Haha, 690 eller 610 spänn. Vår fris. Här uppe har han sin goldmine. Den tar vi, sa polisen. Det finns inte heller riktigt något område att... att bygga fler sådana på ett bra sätt. Ja. Det här är inte bra alltså. Han kommer spåna snart. Han har inte tagit någonting därifrån. Tycker jag vi kan tjäna lite grann på det genom att ta bort goldminen. Slutet. Det är svårt att tajma alltså. Upp, nära. Han tar den inte, han försöker ta en snedväg. Fint. Klickar ut en blixt precis när jag kör bara. Tjena. Han har inga sånt här uppe, eller? Jo. Nej. Oj. In the name of scouring. Han börjar närma sig slutet. Se om det påverkar honom. Det var en förhoppning. Han tar sig vid de sista kossorna och blir skada. Kanske får två chanser på mig. Kanske. Han har ingenting kvar där längre. Fint. Oj, en tursam studs. Här är svängen tror jag. Gått för honom här igenom. Han har inte förstört någonting riktigt. Kom igen lite till. 30. Han hoppar igenom. Yes. Iväg med dig. Förstör delfinen. Jag kan bygga mer där alltså.